100 aktier på mindre än 2 minuter vardera. Aktie nummer 1, SBB. Okej, SBB äger fastigheter. Det är deras tillgångar. Men en del är finansierad av skulder, resten är eget kapital. Det här är vad SBB-aktien egentligen är värd. Utan eget kapital är aktien värdelös. Men i verkligheten är det mer komplicerat än så. Så vi förenklar. Ungefär 80% är skulder i SBB, 20% eget kapital. Men kolla in det här. Ett problem för SBB är att de har för mycket skulder, alltså lån. Därför försöker de sälja fastigheter och använda de pengarna för att betala tillbaka lånen. Problemet är att just nu är det svårt att få bra pris på fastigheter när räntan är så hög. Skulle de behöva sälja till rabatt, då är inte tillgångarna lika mycket värda som de trodde. Och skulle tillgångarna bli lägre än skulderna, då finns det inget eget kapital och då är aktien värdelös. Ett till problem för SBB är ju räntan på lånen. Här ser vi att de flera år framåt har bundit räntan till mycket lägre räntor än det är idag. Men förr eller senare måste de lånen bindas om. Och ta bara 2026. Skulle det bli dagens ränta på de lånen bara det året, då skulle de lånen gå från 110 miljoner kronor i räntekostnad till 314 miljoner kronor. Alltså mer än en tredubbling. Tänk dessutom så på alla åren. Det här skulle bli en katastrof för SBB. Det som däremot talar för SBB är att räntan, den är på väg ner. Det kommer underlätta att sälja fastigheter till rätt pris. Och nu kommer det uppgifter om att de vill börsnotera Sveafastigheter. Då får de in en hel del pengar, kan beta av en del skulder och då ser det mycket bättre ut. Dessutom, räntan är på väg ner. Det innebär att hinner räntan gå ner innan de behöver omförhandla sina lån som är bundna, då kanske det blir till en lägre räntesats och då är det inte längre en katastrof. SBB var aktie nummer 1 av 100. Kommentera nedan vilken aktie vi ska köra som nummer 2. Och följ oss också för att hänga med på vår serie.